Det här är Lisa Nilssons show. Välkommen till kriget, det tar slut idag. Vem ska du bli när du blir vuxen? För första kommer jag aldrig bli vuxen, så att där är ju den frågan liksom helt. Jag har ju redan fått bli det jag ville bli, så att jag måste ju skapa nya drömmar nu.